Och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. Upplever du emellanåt en stor trötthet? Kanske du känner det just nu, helt plötsligt utan att du förstår varför. Eller är det så att du kanske känner dig väldigt svajig i energin? Att ena dagen är du väldigt glad och fylld av energi och entusiasm och nästa stund så är du ledsen och har ingen energi alls. Humöret åker upp och ner, energin kommer och går, ibland dras du in i konflikter och ibland så påverkar inte omgivningen det alls och du är väldigt stark i dig själv. Känner du igen dig i det här? Väldigt många av mina klienter och kursdeltagare skriver ofta det här, att man känner på det här sättet och man förstår inte varför. Kanske du också har sett att många gånger på sociala medier så får vi väldigt mycket information om vad allt detta kan bero på. Vi kan få höra att det har med månen att göra, hur planeterna står i relation till varandra och till oss. Du kanske har hört talas om retrograd och hur den påverkar oss. Och det kan också handla om dimensioner, om uppstigningar. Och en väldig massa saker som kan verka väldigt svåra och obegripliga att ta del av. Det jag skulle vilja säga är att det kan säkert vara jättebra att få den här informationen från olika håll. Men vi behöver faktiskt inte vänta på en förklaring från någon som vi tror sitter inne med sanningen om varför vi mår som vi mår. Och plötsligt låta oss påverkas av det här. Att oj, nu är det sådana planeter och nu kan jag inte göra det här. Eller nu händer detta energimässigt och jaha, då ska man agera på det sättet och så vidare. Och så är man rädd att man missar någon information, rädd att man inte vet vad det är som pågår och att man gör något fel på något sätt. Det vi behöver inse är att vi alla är energivarelser. Vi är alltså så ändligt mycket mer än det här, än vår fysiska kropp. Vi består av energi och allt runt omkring oss består av energi. Och vi blir givetvis påverkade av all energi som finns runt omkring oss eftersom vi själva består av energi. Vi står alltså i förbindelse med människor runt omkring oss, djuren runt omkring oss, växterna. Sakerna som vi har i vårt hem, kläderna vi bär på vår kropp och givetvis står vi i förbindelse till det förflutna om det nu är så att vi återvänder i tankarna ofta till det som har varit. Och vi människor har en tendens att ofta göra det, att koppla upp oss på så att säga gamla energier, saker som inte sker i vårt nu. Och så jämför vi vårt nu med det som har varit och tänker att jag kan inte göra sig eller så för att förra gången fungerade inte. Eller vi är rädda av olika anledningar, kanske att gå in i en relation för att man i det förflutna hade dåliga erfarenheter. Vad som är viktigt är att göra insikten att vi sänder ut och står i kontakt energimässigt med allt runt omkring oss. Och det är att likna vid osynliga energitrådar där vi tankar olika mängder energi. Och ja, det sker väldigt mycket på jorden nu. Det behöver man ju bara se sig runt omkring för att se i det yttre allt drama som pågår. Och är det så att vi väljer att fokusera på det dramat och går in i det och tänker på orättvisor och negativiteter och bara mer eller mindre knarkar negativa nyheter som vi hela tiden översköljs med, ja då är det inte konstigt att vi energimässigt blir påverkade. Vi blir dränerade, vi blir nedstämda, vi blir ledsna. På samma sätt kan det vara om vi har konflikter i vårt liv som inte är lösta. Kanske att vi känner bitterhet, sitter och väntar på att någon ska be om ursäkt. Eller har något gammalt groll liggande, kanske från en gammal arbetsplats, bostad, vad den är. Inse att du är en energivarelse och att du kan göra valet att fokusera på att stärka ditt eget energifält. Istället för att fokusera på allt som pågår runt omkring dig. Någonting som jag brukar lära ut på mina detoxkurser är vikten av att rensa i sitt hem så man inte har en massa gamla negativ energi. Kanske från svunna tider som var positiva men som gör ont i hjärtat när man ser på dem
för att man inte befinner sig där längre. Det är kanske någon man sörjer, och så kanske man har fullt av porträtt på den här personen i sitt hem och blir ständigt påmind om det. Man kanske har fått gåvor av personer man faktiskt inte tycker om, som man ställer fram för att man tycker att man borde, och så vidare. Man kan ha kläder som påverkar den på olika sätt energimässigt från tider som har varit. Det är alltså oerhört viktigt att rensa och släppa, och att även tillåta sig släppa taget av människor som påverkar oss negativt. Det här är helt och hållet ett eget beslut. Men när vi känner att vi står i kontakt med negativ energi, blir ledsna eller dränerade när vi möter vissa människor, och det kan även gälla nära och kära, så har vi faktiskt ett ansvar att se till att vi själva mår bra i vårt eget liv. Och du är inte satt på jorden för andras skull, du är här för din egen skull. Men vad kan man då göra när man känner att man blir sådär svajig, att man blir sådär trött och man bara blir helt förvirrad, och vad är det nu som händer? Ja, istället för att gå in i tankar på att vi måste ha ett svar på varför vi är så här, så har du en allra bästa vän med dig hela tiden som så gärna hjälper dig, och det är den här, vår kropp. Lyssna till kroppen. Lyssna till kroppens budskap. Om det är så att du är trött, väldigt trött, ja då behöver du vila. Om du vanligtvis sover kanske 7-8 timmar per natt, ja då kanske du under en period behöver sova 9-10 timmar, om det är det din kropp signalerar. Något annat som jag alltid talar om är vikten av meditation. För att komma tillbaka till ditt eget energifält som jag pratade om inledningsvis, så behöver du vända dig inåt. Det blir inte bättre om att du är utanför i energierna och härjar och bryr dig om vad alla andra gör och frågar dem hur de mår. Det enda sättet att återskapa ditt eget energifält, att fylla på det tomma vattenglaset, är att vända dig inåt i stillhet och bara vara. Då brukar du också få mycket lättare för att gå i rätt riktning i livet, för att du då får kontakt med ditt energifält och börjar lyssna till kroppens subtila signaler. Och det här behöver man träna sig i, en daglig kontakt inåt i meditation, gärna morgon och kväll, för att stå i kontakt med sitt eget energifält. Och ju mer du kontaktar ditt energifält, ju mindre viktigt blir det vad som pågår utanför dig själv. Och som sagt, lyssna till kroppen. Kroppen kanske behöver sova, kanske kroppen signalerar att den plötsligt vill börja äta annan mat. Eftersom det är ett stort skifte nu, så är det många som börjar fokusera på att äta mat som är sund för kroppen. Vi kan tänka att ja, men jag ska lyssna på kroppen, och kroppen säger att jag ska lägga mig på soffan och äta praliner och bara knarka Netflix. Och det är inte vad kroppen vill, utan det är något som sinnet har tränat in, ett beroende. Likadant att röka eller dricka eller ta något annat, ägna sig åt missbruk. Det är inte vad din kropp vill. Utan det här handlar om att på allvar lyssna till vad din kropp behöver. Och förutom att äta, vila och sova ordentligt, kan din kropp behöva rörelse. Ibland när man är jättetrött, så är det allra bästa att ge sig ut i naturen och ta en promenad. Gärna krama ett träd, för träd har fantastisk energi. De är gudomliga healer som bara finns runt omkring oss hela tiden och som vi oftast ignorerar. Och man behöver inte bry sig ett dugg om vad andra människor tycker, om man står där och kramar ett trä. Låt dem tycka vad de vill. Men kom ihåg, det handlar om att du är en energivarelse och att du blir påverkad av allt som pågår utanför dig själv. Så när du känner dig svajig, lyssna till kroppens subtila signaler och följ den vägledningen. Okej, du kanske är på jobbet, men du kanske kan slinka in på toaletten. Ta 3 djupa andetag så du bara känner att du är tillbaka i dig själv igen. Det kan också handla om att träna dig att säga nej. Nu känner jag att jag är för trött här. Jag orkar inte göra den här aktiviteten. Jag jobbar inte över idag. Det funkar inte. Säg nej. Sätt gränser. För saken är nämligen den att ju bättre vi blir på att sätta gränser, desto mer respekterar vår omgivning oss.
Så stort lycka till. Släpp alla tankar på vad det kan ske på planeterna och i dimensionerna. Lyssna till din kroppsvägledning och ge dig själv det som du vet att du behöver. Om du tyckte om den här videon får du väldigt gärna dela den och sprida den vidare. Så ses vi i nästa inspirationsvideo. Hej då!